Hej, jag heter Tom Arnblom och jobbar på Världsnaturfonden. Jag befinner mig just nu uppe i fjällen. Och den som egentligen basen för alla rovdjuren här uppe, det är lämmel. Och det har jag en liten lämmel här som jag just fångat. Och det är det som fjällrävarna lever av. Och det projekt med fjällrävarna har vi på väldigt länge, när Världsnaturfonden är över 40 år. För 30-40 år sedan fanns kanske 30 fjällrävar. I år har det minst 50-100 lyor besatts i här i Sverige och i Norge. Det är helt fantastiskt. Det är tack vare de projekten vi håller på med. Att vi föder stödutfodrarna och ungarna och att de överlever vintrarna.